Ja, nu är vi i vår blivande testhall där vi ska kolla här på skylten. Han visar exakt svinbra. Där vi ska testa bilar, se skador. Vi har en hyresgäst, Dekra faktiskt, som ska hålla till här i den här delen. Och vi är även i nästa hall då, så att, där vi själva testar bilarna. Viktigt att man ser alla skavanker. Superviktigt. Och såklart har en bra arbetsbelysning. Så att det är bra. Ja, mycket bra. Och jag tänker då två i varje sektion. Två i varje sektion blir det. Ja. Och sen, nu var ju han, din kollega, han var ju nere och visade på åt mig i morse här. Och vi skulle sätta armaturer på den här också. Ja. Och då vill han att de skulle vara nedhängningsbara. Alltså tanken är ju att dra en press eller någonting här så att det blir som en vit vägg. Så det blir liksom, och det har jag, kan ju sig dra ju hämta en nu kanske då. De är ju byggda så liksom, så har du väl satt ihop det här så är det inte så jättelätt att plocka isär det igen. De är ju liksom underhållsfria så att med verktyg släppa på byggen och sen tanera armaturen. Låter inte så enkelt. Liksom superavancerat. Men... nej, men den är lite, den är inte så himla lätt att bara släppa på den här byggen. Låt mig göra ett försök att fixa det här innan ni monterar dem där då. Ja. I närmsta timme. Vi kör Philips Core Line. Ordentligt med lyse. De ser ut så här. Det är LED såklart. Här har vi gjort bara, vi satt det med stickkontakt bara för att visa hur mycket ljus det blir. Så, och ser ut så här. Rätt så smidigt faktiskt att montera. För här ska vi köra lite på lina och sånt. Och även något som vi ska skruva upp. Kan man göra så här. Ta loss den här. Så man kan byta, om det skulle vara någonting, då kan man byta ut LED-ljuskällan. Men ha kvar det här. Det är smidigt och bra. Så det här ska gå hyggligt fort idag tycker jag. Jag ska inte ens vara kvar här hela dagen. Det här lämnar jag över på skylten. I vanlig ordning, särskylten. Kan du hjälpa mig med en grej? Absolut. Kommer ut. Bra skylten, tar du det här för jag måste åka på annat nu. Jag drar och kär, eller vi drar och äter och jag sticker till SMD. Och så kommer skylten och Oliver tillbaka hit och fortsätter. Håkan och jag har varit ju grannar på Mälarvarvet, alltså med våra båtar. Båtgrannar helt enkelt. Och då träffades vi, när var det här? Det var en fantastisk sommar i alla fall. Det var mycket, mycket glatt. Och sen så var det ju så lyckligt att han också hade sin el- och VVS-firma. Och det är ju ännu starkare band. Man blir liksom frälst på något sätt, va? Vem vill inte ha en nära vän som jobbar med el- och VVS? Alltså, speciellt när man bygger båtar bland annat. Och jag som har fastigheter och industrifastigheter. Så att förutom att vi varit väldigt goda vänner så har vi också haft väldigt mycket. Jag framförallt har haft mest nytta av honom ska jag säga. Jag kör ju, transporterar ju bilar och det är kanske inte Håkan gör så jätteofta. Nej. Men en och annan båt och bil har det väl blivit genom åren i alla fall. Det här är matningen till en komprimator som kommer att sitta här. Så det är den vi håller på och ska dra fram nu. Och jag får inte komma upp till dig? Nej. För att... därför att jag tror knappt att den här ställningen håller för mig. De här maskinerna som vi ska göra, billyften och komprimatorn, de har ju stickpropp. Och båda två går ju på så här röd trefas kontakt, 16 ampere. Det är det vi håller på med nu. Henke, har du lust att trassla ut mig där nere så ska jag åka bort till Oliver och peta ner kabel? Yes sir. Danke. Bitte. Jag har Hampe trätt fram matningen på fel sida om takpendlarna så att den hamnar nästan på signalsidan. Så nu ska vi ta och backa den kabeln och dra den på rätt sida om kabelstegen. Vi ska ju till Sundbyberg sen och felsöka på en belysning på ett torg där de har problem med att säkringarna bara går hela tiden. Så fort vi är klara här så ska vi dit. Nu ska vi se här. Kolla här liksom. Kolla hur kablarna går här. Kolla här. Är det så här det ska vara? Alltså, kabeln ska komma fram här, ska den. Nu är det ett jävla virvar här ändå, liksom allting annat. För det är ju det är liksom ingen som respekterar hur kablar ska dras på kabelstege. Men vi försöker göra liksom så som det ska vara. Så då ska kabeln ner här, gå nedanför så här och sen ska den upp på den här sidan. Tillsammans med den andra kraften här. Och inte bara hänga och slänga tvärs över. Eller hur, Kenta? Exakt. Ordning och reda! Jaha, tydligen så hade jag väl dragit kablarna fel nu. Skylten ringde och gnällde om det. Och han är lite halvstressad. Jag var ju tvungen att dra.
Han, jag är ju på SND och håller på att flytta armaturer på deras kontor när de ska flytta in imorgon. Och skjuten är lite halsresad för han ska till Sundbyberg, till något torg. Någonting med armaturer och felsöka för att det inte, ja, det lyser inte såklart. Så ja, men det, nu är det. Det är, man märker att det börjar, vi börjar närma oss årets slut. Alla är bara så här. Skynda, snälla. Så, ja, nej. Vi får väl se, snart är det helg. Men inte arbetsmässigt sett. Det är en del kvar helt enkelt. Så, ja, vi kör. Krigar på. 8 minus. Ja, nu är det fan, det är 9 minus nu. Det är askallt där. Det första gången du kopplar ett trefasuttag. Eller hur? Ja, ja, det är det. Första gången. Men jag tycker det ser ut att vara väldigt bra ordning och reda. Ja. Faktiskt. Det... Kan det vara stökigt? Alltså... Åh, du vill inte veta. Alltså jag har varit på så många ställen. Och det är ju det. Inomhus så är ju sannolikheten ganska liten att det händer någonting med uttaget. Men ta som typ en marina där uttaget är utsatt. Det går konstant, speciellt vintertid, väldigt mycket ström. Och de här kontakterna brinner sönder. Ja, då. Och då är det så här, när man kommer ut och ska laga det här uttaget som sitter på väggen. Och kablarna är ta med fan spända rakt över så här. Det finns inte en millimeter tak kvar att ta av. Hur ska det vara lite standardmässigt då? Nej, men alltså jag, som jag visade Oliver här nu. Jag vill ju att man, i de här uttagarna så finns det ju gott om plats. Jag förstår att det är svårare i de här som det inte finns så mycket plats i. Men jag vill gärna att man går ner, upp och sen tillbaka ner i uttaget. Precis som Oliver har gjort här med L2-an och L3-an. Att man går ner en bit, lägger en liten sling bakom och sen ut. För att om någonting händer med uttaget så är det väldigt lätt liksom att bara klippa bort den skadade delen på kabeln och koppla in i ett nytt uttag. Jag har ju min takljusramp här. Den är inte inkopplad än. Den är bara monterad. Men jag tänkte att jag skulle komplettera lite grann. Och de här ljuserna köpte jag ut för jättelänge sedan. Det här är ju alltså Vision X 6,7 tums Light Cannon. Light Cannon? Och de här är ju helt jävla galna. Och ska de här sitta då? Ska de här sitta? Nej, de kommer att sitta i fronten. Jag har 4 stycken som ska sitta i fronten på bilen. Jag kommer nog att sätta dem så och så. För att någon har ju fått för sig att de tycker att det är jättebra att sätta trafikradarn i Merca-märket här. Annars hade jag velat haft dem på rad så här. Men då skymmer den radarn och då fungerar inte den. Så det blir en liten båge som jag har beställt till den här. Eller väldigt enkel nummerskyltshållare. Som jag ska då sätta ett ljus så, ett ljus så, ett så och ett så. Så det blir 4 totalt alltså? 4 totalt. Och de här Light Cannon? Light Cannon. Vi ska se om de är så bra som de var en gång i tiden. Har Håkan bjuckat på dem eller? Nej, det där har jag köpt själv. Här bjuckas det inte på någonting. Vi ska ta och byta några automatsäkringar ska vi göra. Vi ska byta ut de här två automatsäkringarna. Det är ju 13 ampere idag. Till 16 ampere. Och i samband med det ska vi även byta de här trådarna. Behöver man egentligen inte göra in i en central. Det är ju... 1,5 kvadrat är ju godkänt för 16 ampere inne i kopplings i central, men jag mår mycket bättre av om det är 2,5 kvadrat. Så vi ska byta ut de här två automatsäkringarna till 16 ampere, byta trådarna till 2,5 kvadrat och koppla in de här två matningarna som vi precis har dragit fram. De här två är alltså lediga grupper och då börjar vi med att stänga av strömmen och så tar vi mitt multiinstrument. Och bara kollar att det funkar. Mäter vi här. Vi har 400 där. Och vi har ingenting där och ingenting där. Och så kan vi kolla en gång till efteråt att vi har fortfarande har att det funkar. Då vet jag att det är strömlöst där. Släpper lite grann på trådarna här. Sen gillar jag Schneiders säkringar. De här är ju så smidiga. De här gula flärparna här drar man bara rakt upp. Jaha, de här gula... De här gula flärparna. Ja.
finns på både ovansida och undersida. Och sen kan man bara lyfta den här säkringen så här. Och så har vi en ny säkring här då. Och den gör man bara motsatt manöver på. Vi ser här. Så. Och så trycker man så, så, så och så. Så sitter den mycket smidigt. Kan man göra det själv? Måste man vara elektriker? Man måste vara elektriker. Alltid när man ska in i en elcentral. Och så tar vi nästa. Ja, just det. Man kanske ska släppa på skruvarna också. Man ska ju inte jobba med spänning på. Jobba säkert eller inte alls. Och till er som står och skriker nu, moment, nyckel och så vidare. Testat ett par gånger åtminstone att det är rätt moment som jag drar åt med. Erfarenhetsnyckel. Erfarenhetsnyckel, ja. Moment, nyckeln sitter i handleden. Så, och det betyder att vi faktiskt kan slå på här igen. Så, och så, och så, och så, och så. Så kan vi fortsätta jobba med de här grupperna utan att riskera någonting. Då blir ju det här arbetet nära spänning skulle jag säga. Vi är lite småstressade för vi ska till Sundbyberg och felsöka på en torgbelysning. Vi får väl se som sagt hur det går. Utomhus eller? Utomhus, ja. Åh, herregud. Det är 8 minusgrader. Jag är hos en trevlig kund som precis har flyttat in i sin nya lägenhet. Som vill byta till lite dimmers. För de har bara vanliga lampknappar nu. Grymt, då går vi vidare. Gå in och göm dig, Henrik. Yes. Nästa sovrum. Den ska vi byta. Den går. Den är vanlig. Till taklampan. De vill ha mysbelysning. Nu byter vi till dimmer. Gör vi. Först stänger vi av strömmen. Säkerhet för allt. Rum större skulle jag kalla det också. Master bedroom. Vi kan kika in i rummet samtidigt medan som vi stänger av. Aha då, titta. Slockna. Chefigt. Eller hur? Väldigt chefigt. Ska du inte komma in? Ställa dig. Kom in och mys. Snyggt. Så här då. Kom in. Här kan man se att de har gått lite innan och öppnat. Då går vi in underifrån. För att det inte ska finnas lite jack ovanifrån. Det blir så fult så. Första delen. Här finns det klor. Som sätter fast hela höljet. Och så där klor där. Mm. Här. Då måste man lyfta. Kolla vad den lossnar fort. Titta vad den hoppar. Som en loppa. Fan, börjar redan med rimmen nu för jul. Kul. Nu är det viktigt om man själv hemma håller på med det här. Även om du har stängt av strömmen. Kan det finnas någonting som är kopplat i den här. Som kan vara strömförande utan att du vet om det. Spänningsprova, spänningsprova, spänningsprova. Det handlar om liv och död. Hur gör man det när man spänningsprovar? Tada! Efterströmmar, det var därför en pip till. Så här kan man gå i alla kopplings. Alla de här metallerna är kopplingsplintar. Då kan man flytta och gå vidare. Är det där en äldre variant? Eller är det en... Nej, den går inte på batteri. Vad betyder det här då? Att där är kretsen sluten. Nu är kretsen av. Nu är den sluten. Nu är den av. Nu är den sluten. Nu är den bruten. Det är det betyder. När kretsen är sluten, om det hade varit ström på nu, hade jag fått hur mycket ström i skärmen. Och nu har vi... Nu råkar jag tända lampan. Vi får ingenting. Den säger bara att här är kretsen sluten. Det är det den betyder nu. Men vi har ingen ström i för jag får inga värden. Den stänger jag den. Den sätter på den. Det här kallas också sumra om man vill veta vart. Om man är osäker på en knapp eller någonting. Om man vill veta var man ska koppla någonstans. Så kan man också sumra på det där sättet för att veta vart den sluter. Här har vi klassiskt exempel då. Uh-huh. Väldigt inmurad. Den här får vi skära fram. Ja, den är... Här bakom ligger ramen. Den här måste vi lossa på. Här bakom, man ser ju vart kroppen... på ramen går här. Mm. Här är högsta punkten. Samma sak där. Så går den här. Så jag börjar alltid med att försöka ta fram apparatskruven. Tror jag att de heter. Här är väl lite tapet. Och så får man ta bort lite. För att se så att man får tag i den. Här har de ju målat så mycket så det är alltid lite svårt att komma in på den. Så man måste nästan alltid liksom... Målare och elektriker, de brukar alltid liksom gnälla på dem. Ja, vi jobbar... I symbios men ändå lite mot varandra. Nej. Jag brukar när de är så här inbyggda. Då brukar jag faktiskt ta bort skruven helt och hållet. Så att jag vet att det inte är någonting som
som får den att sitta fast. Här inne brukar det finnas klor. Om det inte sitter skruv så är det antagligen inga klor i. Annars så brukar man behöva lossa på dem också. Tänk på att det alltid fortfarande kan vara strömförande. Det finns alltid kanske en kabel som ligger här bak oisolerad. Om det är en fix it all yourself in your apartment dude. Livsfarliga är de. Ja, alla som vill fixa hemma för att de inte vill betala för att det ska bli rätt gjort. Liksom. Då blir det lite farligt för oss andra som kommer sen. För vi har inte koll på vad den andra personen tänkt eller gjort. Så man måste tänka sig för när man går in. Har du fått någon kyss någon dag? Ja, förutom elkyss alltså. Får man säga det i tv? Mm. Elkyss. Ja, men det är bara hushållsel som alla 40-talister säger. Så, jo men det har jag absolut. Jag har fått en kyss. Inte så att jag blivit rädd. Ingenting över 50 än så länge. Jag har sett en kollega få 230. Men hur gick det då? Man skriker till liksom. Det bästa är ju bara att man inte håller i någon metallisk så att man blir strömförande genom kroppen. För då fastnar man och då spänner sig musklerna så du får inte ut något ljud. Så man kan inte rädda någon. Man kan inte skrika på hjälp. Man fastnar ju. Tada! Tada! Så här ser kablarna ut. Strömmen är färgblind. Alltså vi har ju färger på vad som ska stå för vad. Men i hus liksom som är gamla med tygkablar och sånt, då finns det inga färger. Så man ska alltid ha med sig att strömmen är blind. Det underlättar för sig själv för att man ska ha ett öppet sinne för vad som är vad. Man måste verkligen felsöka eller utesluta exakt vad som är vad. Vilket syfte varje kabel har. Nej, jag har kronisk handsvett. Jag har nästan alltid handskar på mig för att jag inte får något grepp. Jag sätter in samma i hela lägenheten där jag byter för att få en enhetlig look. Sen blir det lättast för kund också. Om de hittar en lampa som de tycker funkar, då kan de sätta den överallt för att det är samma sak överallt. Det underlättar för alla parter. Det känns lite puckat att sätta en sak på en plats och en annan på en annan. Men om kunden efterfrågar det så absolut, för då är de medvetna om sina val. Först gick jag VVS, sen gick jag igen. Gjorde jag. Och nu jobbar jag bara som elektriker. Får ju eltimmar så att du får... Ja. Om 2 år får jag börja tenta av auktorisationen. Och det vill jag göra. Och sen så får jag ta en tankebana då och se om jag vill fortsätta med VVS:en, om det är intressant. För där behöver jag bara få ihop timmarna och sen göra Katrineholmsprovet. Det är det jag har kvar. Då får man det där bältet som alla... Ja, exakt. Ölöppnan. Nej, det vet du fan om det. Det har jag inte lärt mig, faktiskt. Men absolut, svångrömmen är ju cool. Jag har kopplat in dimmen ut efter schemat. Schemat? Kopplingsschemat. Att fasen ska, där fasen säger här. Det finns ju olika portar beroende på vilken funktion du vill att den ska göra. Men nu har jag kopplat så att fasen är där fasen ska vara och tändtråden där tändtråden ska vara. Ibland är det skruvar, ibland sätter man klor för att det inte finns skruvar. Det beror på vad de har för doser. Kopplingsdoser eller apparatdoser under. Man får ta lite seden där den kommer. Ramen, höljet. Då testar vi. Klippa. Upp till bevis då. Det känns inte som en dimbar lampa igen. Kan vara vanlig glödis alltså. Ja. Eller det kan både vara glödis och LED, bara det att den inte är dimbar. Det måste vara dimbar, dimkompatibel lampan i sig när man köper den. Det är som en liten, den ser ut som en fyrkant. Och sen så har den liksom som en våg så här. Som är ifylld. Ja, jag är inte Picasso. Men så ser symbolen ut om lampan är dimbar. Det är som en liten våg som kan höjas och sänkas. Picasso är inte, men Picassos äventyr är en bra film. Tycker jag också. Mm, det är en väldigt bra film. Just det, jag skulle ju se om jag kunde hjälpa lampan lite och må lite bättre. Det blev lite bättre för stunden, men det är inte bra.
För att det inte är någon dimbar lampa i armaturen. Det måste inhandlas. Skräpet, den gamla skiten, slängas. Yes. Ja, men grymt. Och sen badrummet pratar vi aldrig färdigt om. Nej. Så vi kan ta det efter det då. Absolut, det blir jättebra. Så varför vart det just Svanströms? Ni har varit hos oss flera gånger och du hade en kollega som var otroligt duktig. Nu minns inte vad han heter. Och så då, ja, vi har fått jättebra hjälp förut. Helt enkelt. Nu vart det Michaela. Och nu är det Michaela. The queen. Tack. Jag måste hämta lasern för att kunna mäta ut där krokarna ska vara till hennes lampor. Kommer Håkan bli arg? Vad då? Ja, man får inte ha så här stökigt. Nej, men sluta, det är så elag. Vadå? Men om jag lämnar dig i fred nu då, så får jag tacka, så får du städa bilen då. Så syns vi. Nej, det går inte. Jag har för mycket bokade kunder. Jag får städa i avslut fredag kväll. Så jag samlar på mig, jag kör på och sen städar jag fredag och så börjar jag fräscht på måndagar. Så funkar jag. För att det inte ska bli så mycket spilltid emellan. Sen är jag väldigt ny fortfarande. Jag har inte fått rutin på att hålla ordning. Hur är ny då? Skulle du klassa dig själv? Hur länge var du då? Jag har ju bara jobbat ett år. Bara? Det tar ju 7 år att bli elektriker. Så att... Men ställa bilen kan man göra. Men sluta, nu är du så elak igen. Av. Tusen tack, vi ses Michaela. Ja, puss och bilen, så ses vi. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Som jag sätter uppe. Men du, jag glömde nog telefonen i bakfickan. Perfekt, jag tror jag glömt den i skåpet. Ja, okej. Okay. Förlåt, skylten. Det är inga problem alls. Ja. Du har glömt telefoner på andra ställen förut, kommer jag ihåg. Yes. Som typ inne i en elcentral. Nej, det var du som hade gömt. Nej, det var du som sa. Vi sätter den där inne så att, så att vi får en bild på när jag sätter dit locket. Så. Just det. Och jag satte dit locket. Sen tog jag bort locket och jobbade ett tag. Men sen eftersom du inte tog din telefon så satte jag bara tillbaka locket. Jaha. Sen gick du, vad tog det, en halvtimme innan du hittade telefonen eller? Ja. Så nu ska vi se här. Om vi kan försöka hitta vart allt det här matas ifrån. För här är det dött. Ja. Här är det dött. Jag tänker väl att vi tar en liten vända och ser om vi kan hitta någonstans. Jo. Eller också så är det den här delen som den där kabeln matar. Det är inte alls omöjligt heller. Granen här, den går av sig själv på något... Den kommer ju härifrån. Så att den matas ju inifrån ja, restaurangen deras, antagligen. Det här är också mörkt. Ja. Så det är hela den här avdelningen. Ja, och där vi ska kolla framförallt är om vi kan hitta något mer sånt där skåp. Som vi såg där ute. För det kan ju vara så att det matas från den här sidan via ett nytt sånt här skåp. Det är inte heller helt omöjligt. Så vi går ett litet varv och checkar. Du har inte fått någon ritning? Det finns inga ritningar. Det finns inga? Nej. Gör aldrig det? Eller? Det, beror på man det är ju väldigt sällan när man kommer ut och det finns ritningar. Så får man göra som nu. Man går runt och ja. Reka. Man får gå runt och reka lite grann. Ja. Räka. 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 Räker är gott. Räker är gott, vet du. Och här ska man ha en fin fontän då som inte funkar alls. Den funkar nog säkert när det är plusgrader. Fast du ser att det spottar. Där har vi ytterligare en sån grej. De sitter ju alltså. Vi har ju då garanterat någon form av kopplingsutrymme här. För dem. Just. Att driven sitter där. Som sagt, det hade varit lite skönt om man kunde ha hittat vart allt det här kom ifrån. Jag vill säga att vi springer ner i 14 här och kollar. Här. Leta lite elcentral. Nu när jag har fått FS-nyckel. Ah. Jag har ju VIP-platsen i garaget och alltihopa. Här, ska vi se. Slöa flugor. Så det där som flög precis framför mig. Som Oj, hej. Ja, du är på väg upp. Ah, ja, då får du åka. Okej. Okay. Vi ska ner. Men också så gör vi helt enkelt så här. Så. Nej, det gjorde vi inte alls. Det gick inte. Det var upp. Det var bara uppåt. Jag har en annan väg ner i garaget annars. Ja, vi har varit utomhus och det är många olika... Ja, och dessutom så är det ju så här också att det är ingen som verkar ha koll på hur det är draget eller hur det ska fungera. Vi får väl se lite grann om vi lyckas lösa det här. Ja, in med det. Övre källare. Ser du? Då ska vi se här om vi kan lokalisera någonting. Förrådsutrymme, soprum,
El, titta. Elektricitet. Ja, titta här, ett litet elrum. Här har vi ju då utomhusbelysning, ett kopplingsur för det. Så då skulle vi ju kunna göra så här bara, att vi aktiverar den. Man är på, så går vi ut och kollar om det varit lite lyser på. Jag tror inte det, utan jag tror att det är någonting, sitter någon kontaktor någonstans som vi måste hitta också. Det här är ju bara för det här huset. Sen hur torg huset är, det vet vi inte. Eller hur torgbelysningen styrs. Där har vi en utgång. Då gör vi så att vi går ut i garaget, så ska vi dra igång en belysning till. Labyrint? Ja. Jag tror att vi kommer ut i garaget här. Japp. Då kommer ni där. Och där borta har jag min parkeringsplats. Titta. Min bil är smutsig. Så då kommer ni där. Nu ska vi gå in i det huset som var mitt emot. Mm. Och se om vi hittar en elcentral där också. Och kan aktivera den. Men det känns nästan som att du har varit här förut. För ja, men jag har sprungit här nere på vänner. Ja, ja. Här har vi ju ingenting sånt. Vad är det här för någonting då? En serviscentral. Och då har vi ju här då, samma upplägg som min andra fastigheten. Precis vid hissen har vi ett elrum. Och så tar vi och trycker igång den också. Samma likadan. Ja. Jag ska bara kolla om det sitter med skit i fläktrummet också. Men det gör det väl inte. Nej. Ingenting här inte. Det kan ha en foliehatt. Nej, för att skydda eller isolera ventilationsrörerna. Titta där, du har en dator. Ja, jag tror att det är väl undercentraldatorn. Ska du vara kvar där inne? Eller hänga på i svängarna här? Ja, det går ju fort. Annars blir det inlåst. Känns inte som ett standardjobb. Nej, eller alltså, det är fel sökning. Man vet aldrig liksom med fel sökning hur det går och så vidare. Bottenvåning. Bottenvåning. Entré. Ja just det, där säger jag. Den missar. Ja. Få höra. Bottenvåning. Entré. Och då ser du här. Vi gick ju ner i den fastigheten som var där. Där kom, ja. Och kom upp i den fastigheten. Och nu ser vi det att nu lyser ju utebelysningen här och husnummer. Titta. Men fortfarande inte de här grejerna. Tjena. Det här. Skulle du kunna öppna dörren? Det kan jag absolut göra. Eftersom jag har tagit igen FS-nyckel så... Han kanske vet. Nej. Nej. Jag har redan... vad heter det? Jag har redan gått igenom. Och det är jag som håller på att bråka med utebelysningen. Och det var jag som hade tagit igenom parkeringsplats i garaget. Var det bra? Men löst den tidigare, den här? Nej, det gjorde den inte. Det gjorde det. Men det här är ju liksom... Det här är väl det som då kallas utebelysning från varje fastighet. För nu lyser det här och du ser även att den där tratten där borta lyser. Och husnummer vid 14 där. Så vi ska gå bort till sista huset här och kolla om det sitter någonting där nere. Att det här matas därifrån. Annars är det nog så att det här då, att den här delen matas då från det där skåpet som vi var vid där borta. Och att det är här någonstans där kortis. Och då får man börja felsöka här, börja lägga isär i stolpar och så vidare. Men vi har ju fortfarande samma problem att alla kopplingspunkter är ju nergrävda. Källarvåning. Nej, det var ingen som ville prata med oss den här gången. ELTL står det på den där dörren. Kan det vara så bra? Oj, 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 oj. Ska det se ut så här i ett elrum? Va? Ska det vara så här? Är det så? Är det så? Är det så? Där sitter det ju utebelysning, men det är ju fortfarande bara ett kopplingsur. Jag skulle säga att det inte kommer härifrån. Ja, det här är ju det här husets el, om man säger. Det finns lite att önska. Något speciellt att önska? I det här fallet? Att hitta vart torgbelysningen matas ifrån. Vi får helt enkelt göra så här. Vi går och kopplar på där borta och kollar om vi kan få igång åtminstone en fas. Och ser om det är någonting som tänds upp där borta. Det värsta som kan hända är att vi skjuter lite säkringar.
Och de har vi möjlighet att byta. Då har vi varit i alla fastigheter. Vi ska gå och stänga av de andra kopplingsurna som vi drog igång nu. Så att inte det står och lyser i onödan. Eller vi går samma väg som vi gick förut. Genom garaget och ner. Hallå! Hallå! Hallå, tja! Så fan är ni? Vi försöker få till lyset här. Lyset på torget. Ja. Håller vi på och letar efter. Och det var... Sen de gjorde om torget. Alltid var problem. Ja. Ska ni hoppa ner? Neråt. Ja, men hoppa in så åker vi ner och så åker vi upp. Okej. Okay. Får vi plats allihopa? Ja, ja då. Här var ju stora hissen nu. Hade det varit lilla, då hade det stenat. Då hade det blivit väldigt trångt. Då hade vi inte fått plats. Nej. Jag åker ner med er för så... Mycket mer exciting. Ja, precis. Sådär då. Tack mina herrar. Ha det bra. Åh, vad grejer det ska stå överallt. Vad är det för? Och lite kul. Trevat 2700. Jag skulle säga att det är någonting som ska likna en gammal koltrådslampa skulle jag säga. Mm. Så, då gör vi så här. Och den är i tidsstyrning avslagen. Så. Då går vi till nästa elcentral. Tja. Tja. Varsågod. Tack. Ja, nu är jag här igen. Tycker jag känner igen mig. Ja. Och där står din bil. Där borta står min bil. När det är sånt här väglag ute, det här lite kladdigt. Då det går ju inte ens att köra hem och tillbaka utan att bilen ser ut så där. Nu är det lite fint väder ute så att det kanske blir lite biltvätt ikväll. Det är inte alls omöjligt. Nu är vi tillbaka här. Servis. Ja. Slår på den igen eller slår av eller? Nu slår vi så att den är i automatiskt läge. Och just nu så ska inte lyset vara tänt. Det är när man går och meckar med belysningen så här. Det är noga med att då gå och faktiskt återställa också. För att annars står det och lyser dygnet runt och så kommer det en felanmälan. Och så kommer vår kund och fråga vem det var som var här och trött på massa knappar utan att återställa. Bottenvåning. Entré. Är du säker? Det står inte entré där. Ja, okej. Nu ska vi gå till det här fina kabelskåpet igen. Och sen ska vi ta och stänga av strömmen. Och rycka ur säkringslisten. Sen ska vi ta och koppla in en av de faserna. Jag vet att L3an inte kommer att funka. För den sköt förut. Men vi ska prova L2an och L1an. För de låg nämligen inkopplade förut. Men då hade ju liksom säkringen gått där också. Så att vi ska se. Sådär. Jag tänkte vad det var för lampa som sken. Men det var ju faktiskt solen skyltan. Det är otroligt. Avstängt. Vi ska ju även göra spänningslöst. Och då har vi där. Står klart och tydligt på listan här. Utebelysning, Tuletorget, och det är den vi jobbar med. Ordning och reda skylten. Japp. Är det du som har satt Vago? Nej, det var en tidigare elektriker. Och sen, nej jag vet att det här inte är någon spänningsprovare, men nu funkar den här absolut utmärkt. Så nu kör vi med den här. Så jag tänker inte säga att det är en spänningsprovare. Multiinstrument. Då tar vi och provar att lägga in, flytta på den där, så. Hur många säkringar tror du vi skjuter då? En, eller noll. Vi får väl se, som sagt. Nu kopplar jag in den kabeln. Så. Och så slår vi i den här listen. Och så ska vi se här nu då. Fan, alla tre säkringarna höll. Snyggt. Wow. Helt otroligt. Jag tror att en av dem kommer se, att gå. Hur kan man se det? Jo, om ni kollar på en säkring som är hel här. Mm. Så ser jag att jag tar en röd indikering. Och har du den röda indikeringen framme så är säkringen sannolikt hel. På de här säkringarna så försvinner den röda indikeringen och det ploppar upp en liten flagga uppe på när säkringen har gått. Och nu ser vi ju säkringarna in här och som vi ser här nu har L2an faktiskt gått. Man ser den lite grann där inne. Så L2an har gått. Och då går vi och kollar hur mycket av belysningen där borta som funkar nu. Vi ska bara slå igen det här skåpet så att ingen obehörig hittar in här.
vill ju inte att något barn eller någonting ska komma in och komma åt en massa saker när vi jobbar. Och då ser vi ju här nu också att delar av belysningen inte fungerar. Det verkar ju vara helt nedsläckt, skulle jag säga. Jag skulle säga att det inte är någonting. Det är verkligen inga lampor som går. Nej, det är ju inte. Nu har vi ju då som sagt en säkring som har gått. Det vi skulle kunna göra är att vi öppnar den första stolpen här och kollar hur många av faserna som finns i den. För då borde L1 och L3 finnas i den nu om den går hit. Och så älskar jag så här specialskruvar. Tar vi och tittar här lite försiktigt. Den här ligger ju kopplad på L3. Så rent teoretiskt sett så borde den här fungera nu. Vilket den inte gör. Så ligger L2 och L1 bortkopplat. Så då tar vi nu och kollar om vi har ström på någon av dem. Ingenting där. Ja. Och absolut ingenting där. Vi har kontakt, har vi. Så att den är inkopplad någonstans. Och det är så här man får om man har lite så här elektroniska drivdon eller liknande. Då kan man få så här. Och vad ska det vara? Det var 5, någonting. Det ska inte vara någonting, utan det här är mera ett mätvärde då i kilo ohm. Antingen så är det bortlagt helt och hållet, urkopplat någon annanstans. Och sen innan man går härifrån så stänger man igen de här luckorna igen. Så. Ordning och reda. Här är det ju lite grann som är bortkopplat också. Här är det. Och här står det ju faktiskt på den här kabeln. Vad står det på den här? Ligger i mark vid trapp, står det på den där. Så då gör vi samma sak här nu då. Att vi tar fram jorden, petar in en av pinnarna där så vi har en referenspunkt. Vi kollar. Så. Ingenting där. 1 volt. Inte tillräckligt skulle inte jag säga. Och ingenting där. Vad behöver vi för att det ska lysa då? Vi behöver ju ha 230. Och i den här som står att den ligger i mark har vi ingenting heller. Då har vi ett par armaturer som vi ska gå och kolla nu nedanför trappen här om de lyser. Så jag petar in allting så här. Så där. Nu går vi ner den här vägen. Kollar armaturerna på framsidan här om några av dem lyser nu. Här lyser det lite grann nu. Gjorde du inte det tidigare? Nej. Då skulle jag tro att den kabeln som jag la in nu... Från stolpen där? I skåpet här. Går till de här. Nej, jag kollar om... Det lyser det där uppe. Ja, titta. Vad gjorde du? Om det lyser här också, gör det. Nej, jag la ju bort den kabeln nu. Det gjorde jag ju. Och nu håller vi på och kollar om... vad heter det? Det drar iväg i... Ja, just det var den kabeln, ja. Ja. Vilken? Vi försökte hitta vilken kabel det var vi kopplade in senast. För att se liksom. Men då var inte den till framsidan. För nu lyser det på framsidan där. Typ alla lampor i alla fall. Då är det kabeln bort till torget där som är kaputt. Någonstans. Eller också så matas torget någon annanstans ifrån. Jaha, det kan jag göra. Ja. Det är inte alls omöjligt. Vi ska ta och gå en liten sväng till här ska vi se. Hela grejen är att de här två byggnaderna, de ingår inte i det här projektet om man säger. Kortslutning på den så att, och den låg ju urkopplad så vi vet inte riktigt vart den tar vägen. Slänger ut öga i UC:n kanske. Oh, vad varmt och gott det var här. Inga apparatskåp för det här. Vi kan kolla gruppschemat här. Ingenting som har med torget att göra. Släcker vi. Och här har vi redan varit inne och kollat. Det var ju ingenting här. Nu letar jag efter den och en liten låda som typ den som satt där ute med en kontaktor i. Ja, det där är ju alltså reklampelaren bara.
Jag drog igång den här nu, så går vi upp och kollar. Ja, om det går på samma. Det är ju inte... Konstiga saker har man ju faktiskt sett. Nu börjar det bli dags för lunch. Faktiskt. Jag vill installera mikro i bilen. Har du gjort den? Nej, jag har inte. Visst, du har en ny bil? Ja, en ny bil. Jag har inte hunnit så långt. Jag måste installera invertern i bilen först. Mm. Sen kan man installera mikro. Inte ett enda lyse. Och den lyser ju nu. Så då är det bara den. Och den kommer ju därifrån. Det ser man ju klart och tydligt. Nej, men då så. Då trampar inte där i. Vissa är alldeles för lata för att plocka upp efter sig. Nej, men då kommer nog inte vi så himla mycket längre. Om vi inte hittar något elskåp i garaget. Vi ska tillbaka ner i det här och sätta kopplingsuret i rätt läge igen. Nästa steg är att man får börja pinga kablar. Så tvinna kablar, vad sa du? Pinga kablar. Man kopplar på en sändare i ena änden och sen får man vad heter det? Lyssna med en mottagare i andra änden efter kablarna. Men då måste man ha måste man veta att det är urlagt i båda ändar, för annars går pingaren sönder. Jag har ju fått igång väldigt mycket av belysningen, har vi ju. Men långt ifrån så mycket som vi ville få igång. Man vet ju inte vart den här belysningen matas ifrån, eftersom det inte är dokumenterat. Man kan ju tycka att det ska matas från samma ställe som det liksom är, det är gjort som ett projekt. Mm. Så är det ju uppenbarligen inte. Undrar om de har sushi där inne. Ja, det har de. Det ser ut som det. Jag ska inte äta för mycket sånt bara. Nej, idag har jag faktiskt matlåda med mig. Så har det är karékotlett med svampsås och pasta till det. Har du gjort själv? Ja, kollar vi att säkringarna är hela fortfarande. Och det är de. Då ska vi slå igen den här ordentligt. Jag sätter tillbaka den här i automatiskt läge. Och de där låg åt sidan så. De här hängde ut så. Den hade jag i fickan. Säkert kan vi ställa här. Där borta ser du när ventilationstrummorna går upp i taket. Mm. Det är uppe på den här gröna delen av torget är där den kommer upp. Så den här trappan där det var blomlådor med några spottar i. Det borde vara typ rakt ovanför här. Och där uppifrån vet jag att det kommer två stycken svarta. Och det är två stycken svarta treledare. Ganska nya. Det här locket som jag precis skruvade tillbaka där ute. I den lådan kommer in två stycken svarta 3x2,5. Titta här! EV-Link! Det var ju likadana som vi satte på Swedish Match. Jag tror att det är nästan exakt likadana laddboxar. Felsökt en hel del och lyckats få igång lite av belysningen i alla fall. Nu är det bara ett litet hörn på torget där som inte funkar. Och det vet vi inte varför det inte funkar. För att... ja. Det, jag tror att det är att den kabel som är av någonstans är helt och hållet skadad i marken. Du har ju hållit mig så himla upptagen så jag har ju inte hunnit drucka någonting av teet. Vad, jag? Ja. Ja, men kan jag få ett utlåtande på teet då? Va? Jag har ett utlåtande. Smaka på teet. Ja, då ska vi smaka på teet. Gjort i momsorg. Med en Hultafors termos. Åh, oh, fortfarande skållhett. Bra termos. Oh, gott. Perfekt. Det här ska jag förtära med nöje sen när jag har svalnat lite grann. Om du kommer att göra det. Vi ses vidare då, skylten. Det gör vi. Nya äventyr. Nya äventyr, som sagt. Du hojtar till när du kör del 2 här sen. Ja. Det kan jag komma ihåg att göra. Jag ska sortera lite skräp nu. Ska jag... Du verkar trött själv. Nej, jag är trött. Jag har sovit jättedåligt i natt. Då ska jag lämna dig i fred. Vi ses. Det gör vi. Ciao. Kör hårt. Nej, just det. Jag ska titta in i bilen. Ja, men så illa är det inte. Det är ju nästan Robban-klass. Ja, nästan.
Ska vi se här. Tejpen ska vi lägga där. Sen har vi de där två. De ska ligga uppe på den där hyllan. Den tar vi. Ska vi se här. De ska sparas. De ska sparas. Och resten är skräp här i. Så. Ordning och reda. Ordning och reda. Kanske pengar på fredag. Vi ses. Det gör vi. Ciao. Ciao.